Och då tar vi oss an den ganska mastiga delen här om bodelning vid samboförhållande. Och jag har byggt upp det här på ungefär samma sätt som jag byggde upp bodelningspresentationen för äktenskapet. Så att ni kommer se att det finns betydande likheter. Men vi kommer också lyfta ut betydande skillnader gentemot äktenskapet, bodelningen vid äktenskap. Vi kommer även här titta på det i en steg-för-steg-process. Det vill säga att man kan få lära sig det här genom att man tänker att man gör saker i olika steg. Även här inför jag aktuella lagrum och det vill jag att ni också tänker på att göra när man motiverar sina lösningar av ett case man får till exempel när man ska göra en bodelning. Ja, när ett samboförhållande avslutas så delas det som kallas samboegendom och vi kan förkorta det SE. Då delas samboegendomen genom bodelning. Det här framgår av 8 § sambolag. Här har vi förresten förkortningen av sambolag om jag inte sagt innan. Den blir inte så väldigt mycket kortare, men lite i alla fall. Så att samboegendom är ett supercentralt begrepp. Likaså bodelning såklart. Det är med andra ord samboegendomen som ska ingå i bodelningen. Precis som vid äktenskapet så var det giftorättsgodset som skulle ingå i bodelningen. Så vi kan på något sätt lära oss de här två begreppen, giftorättsgods och samboegendom, genom att tänka att de motsvarar ungefär samma sak. Det ena i samboförhållandet, det andra i äktenskapet. Så kommer vi lära oss att det är mindre del av den egendomen man har som blir samboegendom än vad som blir giftorättsgods. Steg 1 då, definiera vad som inte är samboegendom. Ja, det gjorde vi ju i steg 1 tror jag, eller något liknande i alla fall i presentationen om äktenskapet. Det vill säga att vi börjar med att plocka bort sånt som inte ska vara med i bodelningen. Och i det här fallet så är det så här att samboegendom ska ju vara med enligt 8 § här. Och vad som är samboegendom, det definieras i 3 §. Som samboegendom räknas gemensam bostad och gemensamt bohag som förvärvats för gemensam användning. Här finns ett par saker vi behöver titta på. Vi behöver titta på att bostad kan vara samboegendom. Det kan vi nog typ förstå vad bostad är, hoppas jag. Men bohag, det är inte lika lätt att förstå kanske vad det begreppet betyder. Jag ska presentera det alldeles strax här. Det finns med i min presentation. Så vi kan bara hålla oss vid det så länge att det måste vara antingen bostad eller bohag, gemensamt bohag och bostad, för att det ska kunna vara möjligt att det är samboegendom. Och syftet med förvärvet, det vill säga till exempel köpet av den här egendomen, ska vara att användas tillsammans, det vill säga för gemensam användning. Syftet är det viktiga. Vi tar då och tittar lite på vad man kan ha för egendom. Nu exemplifierar jag med Lisa och Sven här. Vi tar vilken egendom skulle kunna vara icke, alltså inte samboegendom, på grund av att det varken är bostad eller bohag. Ja, men kläder kan vara sånt. Vi ska se snart vad definitionen av bohag är. Men det innefattar i alla fall inte det som avses med kläder. Så att ni vet att vi skulle ta bort kläderna även från bodelningen vid äktenskapet. Men där hade vi ett specifikt lagrum som sa att kläderna kunde tas bort. Här får vi förlita oss vid att nej, men eftersom det inte är varken bostad eller bohag så kan det inte vara samboegendom enligt 3 §. Som sagt var så kommer jag snart till definitionen av begreppet bohag. Det blev lite opedagogisk ordning på det här märket nu, men ni får leva med det. Vi går vidare. Bostad och bohag som förvärvats innan samboförhållandet ingår som huvudregel inte i bodelningen. Ingår som huvudregel då inte i samboegendomen och därav inte heller i bodelningen. Men, och det här framgår motsatsvis av 3 §, eftersom det då inte kanske är för gemensam användning som man har köpt det. Men det är faktiskt egentligen det som är det viktiga. Det viktigaste är inte datumet då det är inköpt, om det är köpt innan man flyttade ihop eller inte. Utan det viktigaste det är syftet med till exempel köpet. För det kan ju vara så att man bor i varsin lägenhet
Och sen så ska man flytta ihop och då behöver man köpa en ny lägenhet eller fastighet eller vad det kan vara. Och det är klart att då köper man ju det i syfte att bo i det tillsammans, i syfte att använda tillsammans. Och det är då också gemensam bostad. Och då har man ju rent tekniskt sett köpt det innan man flyttade ihop, det vill säga innan vi enligt första paragrafen sambolag blev sambos. Men syftet var att det skulle vara samboegendom och då blir det samboegendom. Så att det är inte så att man bara blint kan lita på att står det i en uppgift att man har köpt någonting innan man flyttade ihop, så är det inte per automatik så att det inte är samboegendom. Men då måste man kunna styrka att syftet var att det skulle användas alltså som samboegendom. I det här fallet så tar vi en TV på Lisas sida som är köpt innan och ej i syfte som samboegendom. Kanske till och med köpt innan de träffades. Och då är det lätt att tänka sig att syftet kan ju inte vara att de ska ha den tillsammans. Samma sak med Sven, han hade visst en stereo som han har köpt innan och som inte heller då var köpt i syfte att använda tillsammans. Vad som avses med gemensam bostad, det här, det definieras mer ingående i femte paragrafen, jag går inte in på det. Och ni behöver inte göra det så jättenoga egentligen. Lär er bara att bostad är bostaden där man bor, det kan vara till exempel en fastighet eller bostadsrätt eller någonting sånt. Däremot så behöver vi jobba lite mer med begreppet bohag. Och det har vi i sjätte paragrafen. Ja, nu kom det för mycket på en gång här. Vi stannar vid denna punkten lite till. Vi gör så här. Vad krångligt det blir när jag inte riktigt har satt tekniken. Sjätte paragrafen. Med sambos gemensamma bohag avses i denna lag, om inte annat följer av sjunde paragrafen som vi har här nere, men vi tänker inte på den just nu. Då är det hushållsmaskiner, möbler och annat inre lösöre. Hushållsmaskiner och möbler och hushållsmaskiner, det är två exempel på vad som avses med begreppet lösöre. Lösöre kan vi tänka oss är lösa saker. Så enligt sjätte paragrafen så är bohag lösa saker, inre lösöre. Det betyder inne i hemmet. Det betyder att lösa saker, det vill säga lösöre som vi har utanför hemmet, omfattas inte av begreppet samboegendom, eftersom det varken är bostad eller bohag. Bostad som definieras i femte, bohag som definieras i sjätte. Till det följer då att till exempel en bil inte är samboegendom. Givetvis kan man äga en bil ihop som sambo, men det blir inte samboegendom, ska inte vara med i bodelningen. Det omfattas det av andra regler kring samägande, som är en helt annan sak. Så att möbler, hushållsmaskiner som inte är till exempel tvättmaskin och diskmaskin och spis och så, för det omfattas faktiskt inte av begreppet lösöre, utan sådana saker, det tillhör byggnaden, det tillhör fastigheten, det tillhör den fasta egendomen. Så med hushållsmaskiner menar vi kanske en mixer, en brödrost, en dammsugare, den typen av lösa saker som vi har i vårt hem. Och sen möbler och annat inre lösöre. Men som används för, alltså, vi tar upp den igen, nu blir det så här. Till gemensamt bohag räknas inte sådant bohag som används uteslutande för den ena sambons bruk. Av det och egentligen också av det här med gemensamt bohag kan vi då ta bort kläderna, eller hur? För att det är ju inte gemensamt bohag och det används uteslutande för den ena personens bruk. Det brukar vara så i alla fall. Rent tekniskt så skulle man ju kunna tänka sig att man har en jacka ihop som man använder om. Då skulle den kunna omfattas av definitionen av bohag faktiskt. Så att nu har vi plockat bort två saker. Vi ska också plocka bort det som heter enskild egendom. Det begreppet fanns ju i äktenskapsrätten också. Och det finns här i fjärde paragrafen.
fjärde paragrafen. Och jag har ritat lite pilar här till vad det skulle kunna vara. Till exempel en soffa, EE, enskild egendom. Enligt fjärde paragrafen, första punkten, så kan en gåva där det finns ett förbehåll genom ett gåvobrev där det står att den här gåvan ska vara mottagarens enskilda. Ja, då ska det vara mottagarens enskilda. Samma sak vad gäller ett arv. Den här tavlan som Sven har erhållit genom ett arv. Där det i testamentet framgår att det här ska vara enskild egendom. Då måste jag plocka bort mig själv lite här. Så nu tror jag ni ser att det står tredje punkten här nere också. Fjärde paragrafen, tredje punkten. Vi tittar lite på dem. Fjärde paragrafen. Oj, har vi här. I samboegendom ingår inte egendom som en sambo har fått i gåva av någon annan än den andra sambon med villkoret att det ska vara mottagarens enskilda. Det vill säga enskild egendom. Och sen hade vi tredje egendom som sambo har ärvt och som enligt testamentet av arvlåtaren ska vara mottagarens enskilda. Det hade vi i vårt andra exempel. Alltså fjärde paragrafen, första och tredje punkten använder vi denna gång. Nästa steg i bodelningen är att vi ska beräkna sambornas andelar. Det är precis samma sätt vi gjorde vid äktenskapet. Där framgår 12 paragrafen. I det här fallet så tar vi egendomen de har kvar efter att vi har räknat bort allt som inte är samboegendom då i form av att det inte omfattas av definitionerna i 3, 5 och 6 paragraferna eller att det är enskild egendom. När vi har tagit bort allt det så återstår det tydligen här då lite egendom som vi inte vet riktigt vad det är egentligen. Vi vet bara värdet på det. Lisa har någonting här för 100 000, någonting här för 20 000, oj, någonting här för 30 000. Och det tillsammans blir 150 000. Sven har någonting för 50, 70 och 200, det blir 320 000. Det är deras andelar i boet. Sen, precis som vid äktenskapet, så ska vi räkna bort eventuella skulder. Här får vi tänka på att vi bara räknar bort skulder som är kopplade till samboegendom. Så har man rent privata skulder som inte är kopplade till samboegendomen så ska de inte räknas bort. Det vill säga, är bostaden som man bor i samboegendom och man har lån på bostaden, ja då ska man ta bort lånet. Men har man spelskulder för att man spelar poker för mycket, ja men då ska man inte ta bort dem ur bodelningen. De pengarna. Och det framgår 13 paragrafen. Här har vi då att vi tagit bort. Lisa hade inga skulder. Sven hade 200 000 i skulder. Ni som har sett min film om äktenskapet känner igen de här siffrorna lite. Vi får 150 000. Vi får 120 000 som är andelarna efter att vi har tagit bort skulderna. Steg 3. Då räknar vi samman andelarna. 270 000. Här. Lägger ihop de två. Och likadelningsprincipen enligt 14 paragrafen, dela lika på det gemensamma boet. Det vill säga gemensamma, totala gemensamma boet är 270 000. Vi delar lika på det 135 000 till Lisa respektive Sven. Steg 4. Överför egendom från den som har mest till den som har minst så att båda två har 135 000 eller ett värde av 135 000. Det vill säga att Lisa får överföra egendom till Sven av ett värde av 15 000. Det behöver inte vara pengar. Man kan betala pengar. Eller så tar man någonting som är värt 15 000 och ger till den andra. Det där får man komma överens om helt enkelt. Det här är bodelningen vid samboförhållandet. Jag hoppas att ni känner igen mycket från äktenskapet. Det finns på samma sätt som för äktenskapet vid bodelningen ett undantag från det så kallade likadelningsprincipen. Och det heter även här skevdelningsregeln. Det finns i 15 paragrafen. Den är jag inte lika säker på exakt hur man gör faktiskt. I äktenskapet så var det här om man har varit gift i kortare tid än 5 år så delar man på ett visst sätt. Så. Men jag vet inte riktigt vad det finns för gränser vad gäller skevdelningsregeln för samboförhållandet. Det behöver ju såklart därför inte ni heller veta som läser mina kurser. Om ni läser någon annans kurs så vet jag inte vad ni behöver kunna och inte kunna. Men mina kurser behöver ni inte kunna mer än att det finns någonting som heter skevdelningsregeln även i samboförhållandet. Och som alltså innebär att man kan göra avsteg ifrån huvudprincipen om likadelning. Om det är så att samboförhållandet har varit en kort period. Och den ena sambon har betydligt mer i större andel av boet än vad den andra har. Så behöver man inte tänka på att dela exakt lika.
Om det skulle hamna i en sån här riktig fråga om att göra en bodelning någon gång och ni behöver konsultation kring hur man ska tänka kring skevdelningsregeln, ta kontakt med en jurist och kolla. Det är mitt råd. Jag tror att det här var alles kring samboförhållandet. Hoppas att det var givande. Tack!